Jag tror inte på dig, Sven, men motbevisa mig gärna. Nu dör vi. Okej, jo, den är bra. Jävlar i hoppet. Sålt den i golden, Sven. Bra, Sven, din jävla jobb. Vad fan ska jag hoppa in då? Hoppa in? Vad är det mig? Vad fan? Men fan! For fuck's sake! Det är fan! Det är så. Okej, ja. Håller bara fest här. Så att vi knipar en del. Ja, vi slår ihjäl på stranden igen. Men gör något då! Men det har jag. Gör saken då! Gör det! Står och anklagar oss här för massa jävla terrordåd, va? Nu har vi glömt kebabsvärven igång, va? Hela jävla natten. Laxa iväg ifrån stranden nu! Ta dem, gubbar! Ta dem! Ingen kan med då, inte din RP bro, men jag är här brorsan. Honken, ta den här. Pan 73, ta den här. Hancho GG, ta den här. Fatboy Ante, ta en extra lång. Kom, ni skjuter mig GTA, kom IRL då, kom. Kom ut för datorn. Kom! Jag skojar. Jag tänker att det var ett rån. Vi skickar meddelandet till Janne, även fotboll. Okej, nu tar vi det. Nu tar vi det lugnt här! Nu satte de sig i skiten, alltså. Vinner bilen. Men kollegan stannar kvar. Ja, okej, jag släpper honom. Ta det lugnt nu, jag lovar att släppa honom. Har du en jävla, ska sticka dig! Så får ni tillbaka sina gamla gisslor, okej? Men stå still, Virgen! Vi kommer förmodligen landa om i banken. Så då, en gissla! Nu dör vi. Kom hit, honom. Nu dör vi. Gå in! Annars kommer hugga samma. De skjuter! Nej, nu vill jag inte hålla. Nu... Där. Jag var tvungen, jag hatar han. Hjälp! Vad? Varför är jag? Vad gjorde jag fel? Ha, brorsan! Har jag sköt ner en? Men vad fan, spara på... Hallå? Jag är i parkeringen här, bok. Åh nej! Alltså, skojar du med mig eller? Skojar du med mig? Hallå? Herman, vi gör så här, okej? Okay? Kolla på den här. Jo. Han är inte ens drunk, mitt vapen. Vad gör du? Visst var den fin? Vad håller du på med? Visst var den fin? Gör. Fy fan vad pundigt. Men vadå, jag har 24 spänn, jag kan tacka för det. Mycket... Nej. Alltså, nej! Alltså, du driver! Alltså... Oj. Hur fan vad du är sjuk, va? Åh, jävlar! Du är dum i huvudet.
Nej, nej, alltså snälla. Ta den där, din kvart. Nej, men alltså. Aj, aj! Aj! Snälla! Nej, men Benny, Benny, lugn. Nej, Benny. Ja, men vad fan, Rune, brorsan? Nej, men lugn. Jo. Han fick bara korv i ansiktet. Det är lugnt. Han mår bra. Han mår bra. Har du en korv i ansiktet? Nej, men snälla, nej. Alltså, Benny, snälla. Jo. Lägg ner den där, Frank. Men, nej, men lugn. Lägg ner den där. Nej, men lugn nu. Jag däckar honom. Benny! Och där. Tack! Ta med brorsan nu, för fan. Sorry. Nej, jag kan inte nedsuppa. Där får du hela vägen. Jag drar, grabbar. Det kanske var bra det att du lämnade sen. Ja, faktiskt. Har vi tjack kvar ute eller? Ja, Link. Det finns. Hallå! Det är du som står och skjuter mot vårt jävla hus, eller? Ja, det är det. Varför i helvete skjuter? Förmodligen, det är slut här nu, va? Ni har gått med, de vita dräkterna nog här i stan. Nu är det fantam över. Ja, det är bra. Nu blir det fantam gästkassla ute på bodegens tatuering, kan jag säga det, va? Du säger det. Väntar du bara din jävla meff på den här? Ja, vi kommer nu, jävla, ska jag säga det. Det är nu, jävla, i det smäller. Rid på era hästar, va? Vi kommer med skörda tröskan. De kör över er. Vänta ni bara. Tråkat, vet du. Vänta nu bara. Och det är bra, Blink. Sluta! Alltså... Vad var det jag sa? Åh, oh, satan! Spring! Spring för helvete! Åh, gud, jag blev skickad. Fy fan. Gud, vad jag blev skickad. Åh, jag blir ju som att dräffad! Var redo nu, dock. Var redo nu, bror. Jag fick en, kör, jag fick en av dem, walla, get då, get fuck dina orungar! Vad ska jag göra nu då? Okej, jag backar. Öj! Smaka på den, jävla idioter! Sov så gott, Michael! Det är samma. Nu ska vi spela skräckspel. Oh ja! Jag har kört! Har vi gjort någonting idag? Eller är det bara bilen som har helt... Jag vet inte, alltså den faller ju sig som en jävla IKEA-möbel. Ja... Nej! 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 Bra, nu vevar vi Edin. Nu vevar vi. Du är med, vet du. Du är med. Bra, nu ligger vi ner.